We have to have the bed ready to go through with the attack. Jeg har allerede underrettet den danske regering. Og så måste vi få Victoria Rabeck med största sannolikhet, de som ligger bakom det här. Det är inte mycket kvar nu. Kan du lova att vi kommer till en ordning för det här?